Tjenare. Sitter på Arlanda och inte på jobbet för en gångs skull. Sen är det skönt. Väntar på flyg upp till Luleå och ska vidare till Gällivare och åka skidor. Ja, nu letar de efter lagen. Ja, som sagt, upp till Gällivare och åka skidor. Det ska bli riktigt nice. Så nu sitter och väntar på flyget som ska gå om 25 minuter. Njuter av en kopp kaffe. Och tar det lugnt. Då vill vi hälsa alla hjärtligt välkomna till Luleå. Det är offsiden själv som ber att sitta kvar med säkerhetsbältet fastspänt. Håll och stolsryck och båda uppfällda. Mittgången bör komma fria från handbagage och den delar till skylten med säkerhetsbältet fastlänkt. Hej! Ja, dundumret i stugan. När jag åkte en förmiddag. Riktigt skönt. Jobbigt, men ja, jättefint. Så här, gamla hemstad. Gällivare. Schysst, kan man ta av sig hjälmen. Käka lite lunch. Det blir fint det. Och sen blir det väl en sväng till upp. Det är ju ski in, ski out läge på stugan. Ser du schysst? Där borta är liftarna och backarna. Ja. Nu blir det lunch. Det blir gott.
fy fan, upp i backen igen. Så jävla fint. Eller hur, Powder King? Yay! Yay! Ah, så här glada är vi för att det är så jävla bra. Ja, nu är bara att dra på. Pumpa på, solen skiner. Och så. Fortfarande lite orörda linjer kvar.